Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Det är lite mygg här, men det är smällar man får ta. Vi ska då idag testa Nerd Brewing, open source beer som det står allihopa. De har ju alltid recept och alltid andra, vet ni. Array. Ja, pass. Imperial Milk Stout with Tonka Beans and Vanilla. Jag är ju också så här barnsligt förtjust i Tonka Beans grejen så att ja... Det är ju risk för att jag kommer gilla den här. Och kan ha varit därför jag köpte den också. 11,5%. Nördbrung vet vi. Måste vi dra det? Där måste vi inte. Och här brukar det inte stå något jättespännande. Ska vi se till att försöka börja mecka med den här? För den här kan vara lite mäcka. Den här ser väl ut som den är skaplig i alla fall. Insekter. Ja, jag har en fusklapp. Jag borde kunna ha läst på den lite. Så jag kunde ha sagt någonting medan jag svär lite åt den här öppningen. Ja, pys. Nu är vi på banan. Jag tycker det här är skitsnyggt. Det är dock lite opraktiskt. Man kan också vara som beertuber, som man tydligen är. Så kunde man ju ha förberett och knipsat upp den innan. Men eftersom jag är lite så förstånds... Ja, nedsatt så... Ja. Såklart, svart. Bra skum. Ska ställa in den där i bild så den står där. Nej, det måste synas. Måste göra så där. Yes. Toksvart, mörkt, fint skum, vackert, jag blir glad. Jag ska ta upp fusklappen. Skulle jag inte tydligen. Galleri tillbaka där. Jag har specialbeställt den här. Jag är med i en ölgrupp där jag beställer öl, det här har jag sagt förut. Och som av en slump är Hannes Grober också med i den gruppen. Och det är han som är head brewer på Nerd Brewing. Så det brukar kunna gå ganska tacksamt att få tag på Nerd Brewing öl i den gruppen. Just saying. Jag har gett 96 kronor för den här. Den kostar 99 kronor på glasbanken om den finns kvar där. En tung och fyllig dessert stout med tydlig karaktär av brasilianska rommarinerade tonkabönor. Jag får typ stånd när jag läser det. Dessa ger nötiga toner av marsipan som jag är barnsligt förtjust i, kanel, mandel också, vilket sedan samsas med en dos vanilj ifrån Madagaskar. Okej, allt det här säger ju att jag kommer älska den. Artapsnittet ligger dock på låga 3,86. Jag har fem vänner som har checkat in den. Deras snitt ligger på 4,25. Jag kommer att göra så här att nu skäller det ett rådjur. Söker på Untapped och sen kollar vi vännerna. No match. Ja, då skiter jag. Då orkar jag inte hålla på och söka. Då skiter vi vännerna den här gången. Okej. Okay. Ja, då doftar vi. Oj. Ja. Kanel och tonka. Oj. Oj. Ja, verkligen. Och vanilj. Ja. Oj. Kanelen kommer fram. Oj. Nej, jag blir väldigt förvånad om jag inte gillar den här. Tjingeling. Nu är det så här att de här vill ju inte jag ha kylda, så den har stått uppe på kylen och det har varit... Ja, årets varmaste dag idag när jag spelar in här faktiskt. Det har varit faktiskt 3 dagar i rad, men det är varmast idag och det kommer än bli ändå varmare imorgon. Så ja, den är ett par grader för varm, men smakerna kommer fram. Och det här är för mig ren jävla porr. Det är kanel, det är tonka, det är fylligt, det är... Kolla på thicknessen här. Nej men lägg av. Åh, gud. Det här är... Vad är det nu? Det är... Vad är det för jävla datum? Det är slutet på juni när jag spelar in. Det är ingen bra att få ut den här för det är ingen liksom... Ja, oh, det är en nyhet så det är inte en sån öl. Så avsnittet kommer några veckor. Men ja, det är i slutet av juni. Jag kan kolla vad det är till och med. Det är 26 juni för den som är för kalender när jag dricker den här. Och jag skulle nog säga att...
Nej, men det här är nog den bästa öl jag har druckit i år. För jag har faktiskt tänkt på det där. Ja, och då förstår ni, det är en femma. Det är solklart för mig. Det här är witchcraft. Jag älskar den här, så är det bara. Jag är också lite extra förtjust i tonka, och den kommer fram och den lirar med vanilj och den lirar med kanel. Nej, men det är riktigt bra. Så den femma, punkt slut. Fem, snack. Och där avslutade jag avsnittet, egentligen. Det är ju så här, jag har faktiskt varit inne och kollat och det har blivit lite få femmer i år. Jag har inte sprungit in i de här riktiga kanonerna. Jag testade en del stout tidigt i år. Inga jätte det så här monstruösa som har varit riktigt bra. Jag har inte fått några jättefantastiska New England så här nu på våren, sommaren. Så jag har väldigt få fem check-in sen nyår faktiskt. Så därför kan jag lätt säga att det här är det bästa jag druckit i år. Jag har druckit någon femma, någon Sures häromdagen, någon Rodenbach. Där vet man lite vad man får, man har testat något. Samma här också, men ja, det här är nog för mig bästa öltestet i år. Punkt slut, nu har jag sagt det och där fick ni en liten förklaring. Ni kunde ha stängt av vid det första om ni inte ville höra resten. Nerd Brewing, ja, Arai, ja, vi släpper det. Femma, bästa ölen hittills i år. Tjena! Thank you!